Det var just med ett isborrningsprojekt på Renlandsglaciären på Grönland som Polarforskningssekretariatets logistiska verksamhet började. Glaciären ligger på Grönlands östkust och hänger inte ihop med resten av inlandsisen, men har ändå samma klimat. Renlandet är därför särskilt intressant för klimatforskare som Margareta Hansson. Det riktigt spännande det var att den här iskappen är så tunn, bara 325 meter tjock. Och vi borrade ner till botten i den här och det vi fick fram var klimatinformation som sträcker sig över samma tidsperiod som en 3 kilometer lång djupkärna från inlandsisen. Från Grönland. Och det betyder att den tidsperiod vi kunde täcka in var ungefär 130 000 år. Sedan borrningarna på Renlandet så har Margareta Hansson deltagit i flera andra internationella djupborrningsprojekt, både på Grönland och i Antarktis. Nu senast i projektet NEM på nordväst Grönland. Hennes forskning handlar om hur atmosfärens sammansättning har varierat med tiden. Och då framförallt när det gäller föroreningar eller aerosoler. Alla de här djupborrningarna har ju varit väldigt stora framgångar. Vi har lärt oss väldigt mycket för varje borrning. Och inte alltid det som vi har förväntat oss när vi har startat projektet. Men allting har lett väldigt långt framåt i ny kunskap. Och huvudresultaten, det har ju handlat väldigt mycket om vad vi har lärt oss om växthusgasernas variation med tiden. Det är den enkla biten. Sen har vi den biten som jag har jobbat med när det gäller aerosolerna. Där vi har lärt oss väldigt mycket, men det är betydligt mer komplext att förstå hela bilden. Men för varje djupborrning så har vi lärt oss mer och mer. Och i Antarktis så kommer vi väldigt långt tillbaka i tiden. 1 miljon år. Och på Grönland så kommer vi inte alls lika långt tillbaka, utan där handlar det om 130 000 år. Det är så långt vi har kommit nu. Men vi har ändå från de här borrningarna på båda halvkloten lärt oss väldigt mycket genom att jämföra resultaten från Grönland och Antarktis. För det har lärt oss mycket om hur samspelet i klimatsystemet fungerar över hela jordklotet.